Så. Vi börjar med några inspel från er. Mm. Jonas. Johan. Mm. Alltså jag undrar ju hur jag bättre kan förmedla mina kompetenser och min kunskap. Bra, Jonas. Fin fråga. Jag tänker så här. Det gäller att hitta trädet inom sig. Att hitta ditt träd, Jonas. Johan. Mm. Ni kan ställa er upp. Mm. Nej, kom. Bra, bra. Vi börjar. Upp med händerna, Jonas. Bra. Det här är en process, va? Ni känner plötsligt att ni kommer till en annan nivå. Härligt. Tänk en stor järn. Ingen bonsai-träd, Jonas. Lägg gärna till lite ljud också. Susar i säven, va?